Tjena, välkomna till Five Week och Emma sida provsmakning av Tokyo Treat Goodies. Och vi har så här, lite fish med jordgubbssmak. Det var två stycken halvor, ska det vara då jordgubbskrämen och gegga emellan. Jag tar det, ja. Den ligger i en liten, sån här, söt liten ask. Hej, jag är stor! Så ligger den. Tack, min små. I denna har vi, gott. Som jag gör så här, Emma, kan se om jag kan knäcka. På något sätt. Se, ta den på bordet där. Nu. Så får du den stora där. Ta den lille. Ska se. Det är lite nattvard över den här oblatkänsla på skalet. Lätt 10 av 10 för mig i alla fall. 10 av 10. Då kör vi det. 10 av 10 på den. Den var god. 10 av 10 sa vi. Ja. Hej då. Hallå. Hej på er. Ska se.